Sådär, take off trim. Dessutom har man ju Rio där som tar hand om de delarna liksom. Ja, vi får ju hoppas på att Rio kan köra snarare båten. Men nu EV. Ja, EV var inte riktigt 100% på ännu. Det är klart saker. Kollar stores. Dispenser. IR-robotar på, hjälm sikte på, shooter-taxar. Colt 6-1, request takeoff. Har vi fortfarande våran Reaper som ligger och cirklar över... Svar ja. Ja, det är den jag ser. Shooter är nu på kanal 2, 5, 1, kanal 18. Ligger du fortfarande och leker med F4-orna? Jag ligger över Abu Musa nu och går upp mot där jag hittade F4-orna förra gångerna. Vi har en pop-up grupp. Helikopter på väg. Jag tar hand om helikoptern, okej? Okay? Vi har en helikopter på väg in mot Abu Musa. Jag kan ta hand om den. Men det innebär också att jag borde röra på mig relativt fort upp i luften. Se till att inte stanna här. Colt 6-1, Magic Bra 349 for 230 at 35,000 flanking. F4-arna verkar gå söderut nu över Tomb. Det verkar sannoliken som att de försöker lura in oss. Ja, men snart är de inom räckhåll för ett robotskott utan att jag behöver... Fox 2. Roboten gick på flares. Min gick mellan flares och så rakt upp tailpipen på helikoptern. Det var strålande att se. Jag är så glad över att du har tur med dina robotar. Dessutom använder jag hjälmsiktet så jag sköt honom off boardsight också. Världens mest moderna jaktrobot och den går på flares. Fox 2. Springfield 6-1, Magic Bra 01248 at 26,000 flanking. Och inte bara det, den går på flera flares. Colt 6-1. Träff. Nej, det var träff i vattnet. Han lever fortfarande den här jäken alltså. Jag skickat tre robotar på honom och han har väjt för varenda en av dem. Fox 2. Colt 6-1, Magic Bra 313 for 140 at 30,000. Det här är inte sant. Jag har skickat sex robotar mot honom. Ingen har träffat. Nu blir jag säkert inlockad och dödad av hans rotenkamrat här. Jag kan komma och hjälpa till. Säg bara kurs till dem. Från mig 100. Jag vet inte vart du är. Jag är väster om Abu Musa. Uppfattat. Jag slår över till radar och väljer slammers. Men slammers är det enda jag har kvar. Fox 3. Jag antar att de ligger högt. 20 000 plus. Yes. 22. Jag ska försöka få en egen boogie upp. Magic Colt 6-1, request bogey dope. Colt 6-1, Magic Bra 03346. Sluta rapportera in den där helikoptern, för jag tänker inte skjuta på den igen. Nej, den rapporterade faktiskt in
033 för 6, vilket innebär att de ligger... Jo då, visuell kontakt, Phantom. Sally Phantom. Och det är nu jag verkligen, verkligen önskar att jag hade åtminstone en av de där Sidewindersna kvar. Som du kanske inser. Jag ska se om jag inte kan få en radarlåsning på den här killen. Colt 6-1, Magic Bra 283-445 at 21,000 hot. Jag kan inte stiga tillräckligt mycket. Jag har honom min klockan 12. Jag ser honom dessvärre inte ens på min radar. Jag har ingen radarvarningsindikator ens. Jag går tillbaks mot Abbe Musa. Jag ska se om jag kan få en... Det är lite eerie att jag har honom bokstavligen. Har honom bokstavligen rakt framför mig, men... Alltså vi snackar, hade jag bara haft en winder kvar hade jag kunnat plocka honom på det viset. Där hade vi dig. Fox! 117-420. En rysk helikopter överlever 6 robotar. Ett amerikanskt jaktplan klarar inte ens en slammer. Vad säger vi om det? 018 har jag kontakt. 018 för 30. Reagan, frågas. Clear. Det vill säga att du kan skjuta, men håll koll. Jag vet inte om våra F-16-plan är på väg in i området. Det var våran egen Reaper. Yeah. Den där Reapern, alltså, det är nästan som att det är en Grim Reaper. Nej, men den där diskussionen vi hade om att helikoptrarna skakar av sig lite för mycket, den känns fortfarande rätt relevant efter det där. En del av mig tänker liksom, jag borde ha skickat en robot mot honom och sett gett upp. Det ska bli intressant att se på TacView sen var den andra F4. Sköt du ner honom eller? Svar ja. Se var han tog vägen någonstans. Jag tror att han hade dåligt med bränsle. Defending Sam. T45. Får se vart ligger jag i. Ah, jag ligger rätt. Ah, jag ser Samson som skjuter på dig. Då vet jag vart jag ska undvika. 352 för 50. Och de ligger 500, det vill säga jäkligt lågt. Antingen så startar de precis eller så är det ännu en jäkla helikopter. Och så får jag vara väldigt försiktig med att inte låta mig luras in i fiendens SAM range. Faktum är att jag kommer nog veja av relativt fort. Och svänga av tillbaka mot Abu Musa. Ja, det där var ett fraktfartyg, så tror jag i alla fall. Jag tror inte det är någonting som flyger. Är det ett fraktfartyg? Colt
Colt 6-1, Magic, Bra, 281, 470. 281, 470. Flanking. Lite ovanför oss, så vi spanar åt det hållet då. Målet ligger i sådana fall någonstans nära Sirri Island, så jag tar en titt på vad det kan vara. Och så ska någonstans jag nära Sirri Island. Det är väl typ just det, jag hade glömt att slå på min EV. Det är kanske därför som jag inte kan flavor den hade. Jag tyckte att det var så tyst och skönt i cockpit. Nej, Abu Musa är jag naturligtvis. Jag lägger mig på 20 och avspanar riktning Serial. Om du ligger på kurs 20 av Spara Sirri Island, var startade du ifrån? Vänta, någonting låser upp mig. Kamp. Det var bara Hawk-sajten igen. Jag bryter av mot... Jag har... Kan vara jag som du låser upp. Men oklart. Det verkar vara fientlig kontakt. Men. De skjuter robotjävlar på mig. Jag vet inte vart du är, men vi har samma jäkla helikopter i närheten av Abu Musa i alla fall. Jag vet inte vad det är som blåser upp. Jag blir plockad. Jag tror det var någon jävla fartyg eller något. Det är mycket möjligt. Jag... Det ser ut som det kom från... roboten kom från marken. Okej. Okay. Alltså vattnet menar jag. Ja, din poäng blev väl förstått. Magic Bogey. Magic Colt 6-1. Request Bogey Dope. Du får gärna ta ett försök på helikoptern när du startar. Colt 6-1. Magic Clean. Han är fortfarande där nere någonstans. Startar du Abu Musa igen då? Ja. Där hade vi dig. Jag hoppas du gillade showen. Vilken var jag? Ja. Jag är heads down i cockpit och håller på att starta. Så du såg inte ens min fina överflygning med det? Nope. Vilken slags spotter är du egentligen? Jag är ingen spotter, pilot. Jag har ett jobb att göra. Jag ska se om jag inte kan sätta en slammer i den där helikoptern bara. Vänta, kontakt. Radarkontakt.
Kan... Nej, det där är nog bara F-16-plan. Men jag låser... Jag tror att det där var F-16-plan. Måste det vara. Ja, vi har liksom... Vi har altitude. Två olika par altitude. Som båda befinner sig i samma riktning där får elektroniska signaler från en... Så vi prövar någonting annat. Fel tillfälle. Där hade vi dig. Fox 3 och givetvis så valde den att skicka två slammers på killen. Varav ingen träffade. Han flyger så nära vatten så mina robotar går på vattnet. Dessutom så har inte jag fixat den där grejen som gör att jag har en väldigt lätt trigger. Och jag vet inte om det är joysticken eller inte, men jag har inte det problemet på något annat plan. Visuellt F-16. Men du måste ju ha... Men har du ställt in... Har du sett two-stage-trigger? Ja, alltså normalt sett så har jag ju det, men det hjälpte inte heller. Det är inte så att du har ställt in så att du har liksom two-stage, så att du ställde in så att den skjuter på den ena och skjuter på den andra? Nej, det... Jag dubbelkollade precis det. Här jäveln undkommer till och med mina kanoner! Det börjar bli lite frustrerande. Ja, just det. Jag behöver inte... Ah, ett fartyg har precis öppnat upp mot våra F-16. Kanske var det som plockade mig förut då. Ja, jag ser till och med fartyget. Det är precis... Precis emellan öarna till vänster. Och jag kom precis på att det var antagligen så att de höll på att låsa upp. Ja, det ser jag. Det går ganska hot. Där fick jag dig, din jävel! Det verkar som... fartyget fick någon. En F-16. Vi har fyra stycken friendly F-16 i området. Shooter har tre radar. Det är nästan som man skulle hänga på Maverick så tar den jävla skorvan. Så jag låter inte mig stoppa dig. Kontakt 344-45. Jag tänker i alla fall göra ett allvarligt försök att göra av med resten av mina slammers, vilket blir enkelt. Kursen jag läste upp till dig var 3-4-5, eller hur? Jag kommer inte ihåg. 3-4-4 kanske. Men låt mig... Så länge det är 3-4 någonting så borde resten vara... Jag har visuellt på dig. Så att du ska kunna se mig lite lättare. Cult 6
1. Magic Bra 306 450 at 17,000 hot. Jag har kontakt på 17,050. 61 Magic Bra 008 for 240 at 35,000 flanking. Jag stiger och ser om det... 61 Magic Bra 304 450 at 17,000 hot. Shooter släcker röken och... Cult 61 Magic Pop-up Group 045 470. Jag lovar att Pop-up Group 045 är ännu en jäkla helikopter. Jag har en på 307, vad sa han? 307 50. Ja, jag har också... Jag prosecutar också den kontakten. Men jag har ingen radarkontakt. Vänta, där hade vi en radarkontakt. Ser ut att vara en rote. Den är 40 miles. Jag har kontakt med någonting som... okänt, men det med tanke på att det ligger över Sirialen så kan det vara ytterligare en Predator. Den kontakten jag har ligger inte över den ö i alla fall. Den ligger 300... ska vi se. Ja, min kontakt låg också i fel vektor, så jag tänker inte anfalla. Bullseye 298 på 43. De ligger dock väldigt mycket högre än oss, så jag tänker försöka stiga lite. Jag har bara 3 slammers kvar, så efter det här så kommer jag vara tvungen att... Så kommer jag vara tvungen att gå tillbaka och landa. Cult 6-1, Magic Bra 008 for 230 at 35,000 flanking. Magic Cult 6-1, request bogey dope. Cult 6-1, Magic Bra 302 for 25 at 17,000. Det är nog de jag har koll på här. Yes, jag har dem på radar. Och på EV. Det ställer till lite problem för mig, för jag har som sagt inga AIM-9s sätta i dem. Så jag får försöka se om... Dessutom är de på väg närmare i... just det, jag ligger ju på samma höjd som dem nu. Så jag kanske Call borde... 61, Magic Bra 30, okay, 16,170 at 13,000 flanking. Jag har S14 på min radar warning. Det har jag också. Var försiktig med öarna nu. Mm. Vi vill inte gå in för nära dem. Vänta, där hade jag en kontakt väldigt lågt, men det kan inte vara en av FN-erna. Nej, om det är de jag har koll på så är de på 16 000 fortfarande. Yes. Jag har fortfarande inte... Fox 3. Jag fattar inte. Jag har fortfarande ingen radarkontakt på dem. Ja. Jag bryter. Där! Nu har jag en. Jag tar den andra då. Du fick den ena. Ja. Fox 3. Jag tappade bort den andra. Jag har honom. Splash! Där var han. Har vi svält med dig? Ja, det är bara du. Skulle du gå tillbaka och ladda om, eller? Svar ja. Då flyger jag dit och vänder över ön där borta.
Ja, just nu verkar mitt spel dock ha hängt sig, så vi får se om... Nej, spelet kraschade. Nej, det gjorde inte. Så, tack. Jag förlorade nämligen ljudet, men det var tydligen bara F10-kartan som strulade lite för mig. Men jag drar tillbaka till Abbey Musa. Vad sa du? 110 kompassriktning till Abbey Musa. Yes. Colt 6-1, Magic Bra 056, Fork 110 at 20,000 hot. Colt 6-1, Magic Bra 309, Fork 150 at 15,000 hot. Ska vi bara se om jag kan landa den här skorven då? Vi har samma poäng, för övrigt. En helikopter... två flygplan var och en helikopter var. Så ja, det är förvånande med det. Vad sa du? Det är ett bra dagsverke hittills. Bra start på nya året. Du vet hur de säger det här med att det skulle vara flygfritt 2019? Nej. Nej, knappast. Jo då, målet som jag låste upp förut över Siri var en Predator. Colt 6-1, Magic Bra 061 ja. 440. Jag får information om 061 440. 1800. Jag börjar misstänka att vi kan ha fler F4 på vägen. Landningshastighet var någonstans runt 160, eller hur? 140 snarare. Jag uppfattat. Jag ska bara hitta... Jag tror att jag ligger i en hyfsad vektor för inflygning här nu, så... Landningar är alltid mitt gissel. Framförallt på en sån där liten bas som Abu Musa. Ja, du får ställa in så du kan trimma kärran så du ligger på etar. Yes. Jag ligger inte alls i en bra landningsvektor, såg jag nu, så jag får svänga lite. Jag undrar på att jag inte ser något på radarn, det var ju på 5 miles. Jag plötsligt så hade jag liksom visuell kontakt med Reapern över Abu Musa. Jag bara, vad fan? Magic Colt 6-1, request bogey dope. Altituden 0 är ju alltid något också. Ja, det är uppenbarligen en helikopter. Alltså, jag skulle vilja att Frostis placerade ut lite stingerskyttar som kunde hantera den där helikoptern när den blev för närgången. Colt 6-1, Magic Pop-up Group 051-480 at 500 knot. .049-80-HOT. Så, då ligger jag på rätt kurs. Colt 6-1, Magic Bra 039. Det är väl den där Greater Tom. Yes, jag tror att vi förlorade de F-16 vi skickade in för att slå ut luftvärnet där, så... Ja. Jag tror fartyget fick de flesta av dem. Colt 6-1, Magic Bra 036, 428 at
Colt 17,000 flanking. Colt 6-1. Jag har roligt nog radan på under inflygningen. Bara i händelse av att den där helikoptern skulle dyka upp i samma vid. Ah, på tal om det, vad har vi där? Jag har låst upp någonting som kan vara en helikopter. Nej, jag tappade låsningen. Hawksight börjar lysa mot allt och alla. In case you missed it. jag tänker att ödsla en slammer på den där helikoptern och sabba min inflygning. Har den här kärnan en bromsskärm? Nej. Okej. Okay. Den har luftbroms. Däremot. Yes. Luftbromsen var redan aktiverad, så det var därför jag frågade. Jag är på marken. Rapporterar godkänd landning. Shooter rapporterar också attackhelikopter i luften. Lite för nära för att jag ska känna mig bekväm med skiten. Så om du vill ha en helikopter till, be my guest. Jag ska vända det här planet bara. Kanske svänga lite åt andra hållet medan. Det är lite kul att den där helikoptern antingen inte bryr sig eller inte ser att de har möjlighet att strafa en Hornet just nu, men. Request refueling. Request rearming. 034450 at 24,000 hot. Colt 6-1, Magic, Bra, 034450 at 24,000 hot. Tack så mycket. Jag står hel och ren på banan och inväntar mer bränsle och ammunition. Alltså landningen var helt okej när jag väl hade lärt mig mästra luftbromsen, måste jag ju kanske säga. Jag står på marken, kära Hawk. Du kan inte låsa upp någonting som står på marken. Nej, men det är mig jag bråkar med. Jag vet. Jäkligt känsliga antenner dock.
Fartyget har öppnat eld mot dig. Två robotar. Ring klockan yes. sex. Yes. Defending. En robot ligger under dig nu. Jag tror du klarade dig ifrån dem. Yes. Men det där fartyget kommer vi nog vara tvungna att hantera förr eller senare. Hur är din bränslenivå? 8000. Uppfattat. Hur ställer jag in bingo förresten? Ah, det var enkelt. Jag ser det. Bingo är... 1000 kilo är väl bra för bingo, eller? Nej, jag skulle nog sätta i alla fall 4,5. 4,5? Yes, bra, bingo är satt på 4,5. Jag har inte satt på bingo, men... Nu behöver vi bara Corporal Frisk här med en Viggen som kan sätta robot 04 i häcken på det där fartyget. Shooter startar. Ja, jag ligger sydväst om Abu Musa. Shooter har förlorat ett däck. Två däck. Hur lyckas du med det? Jag stannade på banan för länge. Jag roterade inte när jag skulle. Men du sätter take-off trim, ger gas och sen så släpper du spakarna tills du är airborne. There is literally nothing more to it. Du får komma ihåg att jag inte har spenderat lika mycket tid i fly-by-wire som du har. Kärran startar sig själv. Ah, ja. Det kommer inte vara mer komplicerat än att nästa landning blir min sista i alla fall. Visuellt på dig. Colt 61, Magic Bra 054 440 at 24,000 flanking. 045440 är det den du tar hand om. Colt 61, Magic Bra 040 445 at 1,500 hot. Det kan ju vara de här Phantom som jag har jagat lite grann. Uppfattat. Försöker dra in mig i luftvärnet där, men jag vill inte riktigt vara med och leka. Landar det inte. 2000. Colt 61, Magic Pop-up Group 3414120@5000 flanking. Colt 61, Magic Pop-up Group 3404120@5000 flanking. Säg inte att jag kom för nära det där fartyget nu igen. Det är en hawk som låser upp mig. Får se om killarna i 045 fortfarande finns kvar då. 036 för 40. Det passar mig fint. Colt 61, Magic Pop-up Group 304 470 at 1500 knot.
Nu är det ett fartyg som pingar, men jag misstänker att det är dig som det pingar. Det kan det mycket väl vara, men jag är på väg åt andra hållet. Magic Colt 6-1. Request bogey dope. Borde inte en av oss vara 6-2 för övrigt? Man tycker det. Magic bra 299-480 at 3000 flanking. Jag tar höjd. Åtminstone det där fartyget borde gå att undvika om man bara ligger tillräckligt högt upp. Jag menar, annars hade väl Predatorn blivit nedskjuten för länge sedan. Ja, den är nog till ett litet mål för att inte synas. Jag har en unknown också, jag undrar vad det är för något. En Blackbird. Jag skulle tro att den skickar något ut allt för mycket radar. Request bogey dope. Åh, jag får en hawk på mig. Colt 6-1, Magic Bra 303-460 at 4500 flanking. 303 flanking, altitude 4500. Ja, precis som jag började gilla att höra. Di 031, altitude 2000 flanking. Vem av oss är det som är merged? Det är nog du, men inte jag. Där har jag ju visuellt, men det är ju för fan den där Reapen, va? Nej. Jo. Eller Predator eller vad fan det är. Fan, är det två ekon? Jag har visuellt på dig. Härlig dig. Så det är nog mig du har titt på. Nej, det jag såg visuellt att det var en drönare förut. Ja, där ser jag dig. Det är faktiskt lite intressant att man kan, eftersom en smoke pod kan bäras oavsett, så känns det som att man kan använda den lite som visuell IFF-signal. Fan vad tråkigt det blev för att vi skjutit ner varsin F4 och varsin F5. Kan de inte skicka upp en F6 också så att vi får liksom the whole set? Ja, precis. Colt 6-1, Magic Pop-up Group 058-445 at 500 flanking. Ännu en jäkla helikopter antagligen. Det var nog friendly. Magic Colt 6-1, request bogey dope.
Colt 6-1, Magic Bra 060-450 at 500 hot. 060-450. Får se om jag får samma. Magic Colt 6-1, request bogey dope. Colt 6-1, Magic Bra. Jag jagar samma. Men jag lovar att det där är en helikopter. Antingen delas det någon slags ubåt. Är det du som är ovanför bullseye? Låsning. Ja, det är drönaren igen, förmodligen. Jag har en låsning på någonting i min klockan 12. Oklart vad, men jag hade tänkt att sätta en slammer i det. Men jag skulle gissa på ännu en helikopter. Problemet är bara att den kommer nog ta mig lite för nära den där ön nere. Colt 6-1, Magic Pop-Up Group 023-430 at 500 hot. Altitude. Jo då, nu börjar Håken spela. Men jag tänker ta risken. Ja, nu slutar det. Ja, det var förmodligen mig den plingade. Det är konstigt, för man tycker att jag borde ligga närmare måltavlan. Jag kanske ligger högre. Ja, jag ligger förvånansvärt lågt, ser jag faktiskt. Vi har fortfarande ingen shoot-sensor på slammern. Så. Jag har inte en aning om vad det är jag förbereder skott på. Men jag ligger för nära ön. Men kanske så lågt så att Håken inte bryr sig. Fox 1, Magic Bra 292-470 at 6000 cold. Jag har visuellt på den här just nu och det kan vara två av dem. Eller så ser jag min egen robot. Det är definitionsfråga. Alltså jag har sköt ner någonting. Frågan är bara vad. Jag tror inte det var en blue on blue heller. Jag ligger för långt. Det här var jättekonstigt. Det ska bli intressant att se sen på TacView var jag sköt. För jag hade ingen visual på den. Erik, lever du fortfarande? Ja. Bra, då var det inte dig jag sköt ner. Vänta, vad har vi... Nej, det var inte en Predator heller, därför att vår Predator över den ön ligger betydligt högre upp. Ja, där kom det en robot. Men fan, om inte den roboten... Antingen så är den visuellt mot mig, eller så är den väg mot någonting helt annat. Men, vet du vad det här... Roboten är på väg till mig. Vad bra. Jag ligger i närheten och kanske kan bestryka killen med lite guns. Ja, fan, jag förlorade ögonkontakt med vart den avfyrades ifrån, men vi ska se om inte vi kan gå in och störa. Ja, nu skjuter de igen. De har låst upp mig. Jag är död. Jag blev nedskjuten bakifrån, intressant nog. Var det luftvärn eller var det någonting annat? Fartyg är väl det enda jag kan... Ja, fartyg! Väldigt nära fartyg som jag inte ens hade sett. Ja, men det är de som är där ute mellan Abu och... Nej, det här fartyget ligger väldigt nära den där ön faktiskt. Alltså förvånansvärt nära. Ja, det var en kul flygning i alla fall.
Slipper oroa mig för mina däck också. Ja. Ja.